ni med? Då kör vi. Jag har nöjet att presentera dagens yngsta deltagare överlägset. Vi har Jonathan här som är 15 år, går i 8:an. Är inte det coolt? En applåd för det. Tackar folk. Innan vi kör igång, jag är lite nyfiken på hur kommer det sig att du har tänkt presentera för oss här idag? Ja, jag såg att det fanns en utvecklarkonferens i Umeå förra året och då var jag för sen, men nu har jag lyckats anmäla mig och är nu här och ska snacka för er. Ja, det är väl allt. Ska vi börja? Vi kör. Okej. Idag har vi tänkt att prata om när ska man nöja sig med prestandan av ens applikation. Med fokus huvudsakligen, jag tänker huvudsakligen prata om webbapplikationer, men ni som inte är webbutvecklare här, jag tror det är ganska många som inte är webbutvecklare här, kommer ändå nog få lite insight i alla fall härifrån. Ja. Men först lite vem jag. TypeScript-utvecklare, gillar att göra saker på webben, älskar open source mjukvara, att shippa saker snabbt och bildningsteknik. Men innan vi börjar, vad spelar prestanda för roll? Dels så blir det mycket bättre user experience och också mer tillit har jag märkt. Alltså, om du går in på en hemsida och den tar typ mer än typ 2 sekunder att ladda, då vet du att det är någon på en jättedålig webbserver någonstans i typ Kina som tänkte redirecta dig till en sida med typ 30 reklam med en sån här misspelt i domain, en sån sida. Alltså, det ger tillit när en sajt laddar snabbt. För då vet du att det här är någon som man kan lita på lite mer. Och också att det är viktigt för search engine optimization att bottar tycker om när sajter laddar snabbare och de hinner scrapa det oftare så du får mer uppdaterat material på Google då, och andra bottar. Andra sök. Men vad kan man göra? Dels är en av de vanligaste grejerna i computer science caching. Och det är egentligen att slippa ladda ner saker för många gånger eller att komplettera saker för många gånger. Och på webben så har vi 3 lager här. Vi har browsern, vi har CDN och så har vi ett key value store på din server. Du kan ju välja att implementera vilken som helst av de här. Jag brukar implementera alla om jag inte jobbar på något som är jätte-real-time. Till exempel på browsern så kan du cacha saker som dels använda data, typ login state och sånt, men också innehåll som du inte vill behöva göra ett request till hela tiden. Vi säger typ CSS-filerna. Vill du behöva ladda ner stylesen för din hemsida på varje page load? Nej, det vill du inte. Det kan du cacha ganska länge. Men dynamisk data kanske inte vill cacha så länge på browsern för det kan ju ändras. Så då kan du antingen cacha det på CDN eller på din server. På CDN så är ju din data distribuerad överallt på världen. Överallt i världen och det går jättesnabbt att ladda ner oavsett var du är, om du är nära servern eller inte. Men på ett key value store så har du fördelen att du kan invalidera, alltså superenkelt. Du kan bara radera en grej ur din Redis-instans. Och det gör att så fort du får ny data så kan du bara ta bort den gamla cachen. Och det är mycket enklare än på, för många CDN stödjer inte ens individuell cache validation. Sen finns det också prefetching och där brukar jag tänka att man vill kunna göra jobbet innan användaren börjar vänta. Innan timern ens startar, innan de börjar vänta så kan du börja räkna ut datan genom att ha smarta fronten som hintar till din backend som ska generera eller ladda ner datan att hej, jag kanske kommer göra det här requestet snart. Och det kan du till exempel göra på hover events. Om en användare på en dator då, det är också många som har telefon, men om man hovrar över en länk, då är det ganska troligt att innehållet på nästa sida är nog ganska viktigt för användaren. Så då kan vi börja generera det i förväg. Ja. Optimistic UI. Det här är en grej som i princip bara finns på webben och liksom i appar. Det här är inte så mycket i system riktigt, men grejen är till exempel från caching då. Man kan, en liten kontroversiell grej man kan göra är att göra Optimistic UI där man som lurar användaren att någonting redan har hänt. Jag brukar ta exemplet kommentarsfält. På min hemsida så finns det ett kommentarsfält där man kan lägga upp kommentarer då, och då de flesta hemsidor brukar vänta på att den skickas
och, på servern och sen så brukar jag ladda ner alla kommentarer igen för att visa din kommentar. Men det tar ju lite tid att ladda upp den och sen ladda ner den igen. Så det jag brukar göra är att jag brukar fejka det lite grann och lägga in den i förväg. För att vi vet ju redan vad kommentarers innehåll kommer vara. Visst, det finns en pytteliten chans att valideringen på klienten inte är exakt identisk med valideringen på servern. Och då kanske det inte fungerar på något sätt. Och då kan du visa ett error-meddelande och ta bort det. Men om ni ska göra Optimistic UI, gör det inte på någonting som spelar jättestor roll. Gör det liksom inte på ett journalsystem där du ska veta om någon är död. Liksom. Utan gör det på ett kommentarsfält. Och till och med du kan gråa ut det lite grann så att det är... Du kan gråa ut det lite grann så att det inte ser helt liksom finalized än. Men ja, försök gissa vad som ska hända, det är som en skärmumma. Och streaming / server sent events. Om du har, vi säger att du har en API endpoint som du fetchar på din klient. Då kan det vara så att du har någon data som du har olika data som tar olika lång tid att generera i samma endpoint. Och då istället för att vänta på den som är långsammast så kan du, flaskhalsen, så kan du skicka de tidigare grejerna, alltså som du får, du kan skicka det som eftersom. Så om vi säger att data A laddar mycket snabbare laddar än data B, så kan du skicka data A först och sen data B när det kommer. Och det är en funktion som nästan alla browsers stödjer nu, så det är ganska gött. Men när kan det bli för mycket med optimeringen? Nej. Om man inte gör det här för hobbyverksamhet så kan, alltså bara för att det är kul att göra det typ 2 millisekunder snabbare, så finns det faktiskt nackdelar med att optimera. Till exempel, du kan råka skada ditt developer experience eller user experience. Developer experience menar jag att många kanske använder, i Node.js-världen, vilket är var jag kommer ifrån, så finns det ett library som heter Prisma. Och det är att du kan kommunicera med databasen genom att definiera ett schema och den skapar automatiskt types och migrations så att du slipper göra det själv. Du får en performance penalty, men den är inte så stor. Så jag skulle säga att det är ganska värt det att använda Prisma om du bygger någonting som det är viktigt att du ska kunna iterera snabbt. För du får type safety och det är snabbt nog. Men visst, du kan implementera din egna typ Postgres-klient i Node.js, men vem vill det? Vi vill liksom bygga etiska appar, vi vill inte bygga en yet another database wrapper. Det kan ju också kosta user experience. Till exempel om vi säger att vi inte vill shippa en funktion för att den lägger till lite grann på vår pageload. Till exempel på mitt kommentarsfält-exempel som jag hade, så vill vi inte lägga till en bild, typ en profilbild på alla, för att då måste vi ladda ner en massa bilder som är 64x64 stor typ. Det är inte så mycket i dagens värld och därför så tycker jag det känns okej att lägga till det om det är en bra funktion vi vill ha. Ja. Och så när det leder till för mycket komplexitet, om vi ser att våran applikation är för långsam, då drar vi slutsatsen, oj, jag måste skriva min egna webbserver, hjälper inte, en som vi skriver i C. Oj, vi måste skriva, vad gör vi då? Ja, då implementerar vi vår egen TCP/IP-stack, hjälper inte heller. Då måste vi implementera våra egna Linux-kernel. Det är liksom, alltså det är nog poäng i det. Poängen är, alltså, om det fortfarande inte är snabbt nog, alltså när du har gjort optimeringar som du kan tänka dig, då har du gjort någonting konstigt i ett system. Eller så har du bara byggt typ en chatbot som bara naturligtvis är någonstans. Och då är det kört. Om vi låtsas att vi ska bygga en webbsida då. Det finns ju flera typer av webbsidor. Det finns de med mycket statiskt innehåll och de med dynamiskt innehåll. Och de kan vi bygga ganska olika i modern värld. Om vi säger att vi bygger en landingpage, typ som min hemsida, så då behöver vi inte så mycket dynamiskt innehåll. Vi har ingen user data, ingenting. Vi har ju bara det som jag valde att publicera när jag kompilerade webbsidan. Och då går det fint att använda en static site generator där jag kan generera alla de här sidorna till klara HTML-sidor. Alltså allt som ska skickas vid runtime över internet är redan genererat och vi kan bara skicka det.
Men om det inte hjälper, om vi inte kan göra det, till exempel om vi har en interaktiv webbapp. Vi säger att vi har, jag vet inte vad jag ska ta för exempel. Vi har en interaktiv webbapp med användarinnehåll. Vi säger att vi bygger ner Facebook igen. Då så går det ju inte riktigt att generera först på alla möjliga inlägg som alla någonsin kan lägga upp. Det går ju inte. Så då så måste vi generera HTML på servern från vår databas. Men det många gör misstaget av då är att inte cachea det alls. Så då om du får en peak antingen av legitim trafik från typ Hacker News eller att du bara blir DDoSad av någon idiot, så bör du ha en cache så att du kan fortfarande serva snabbt innehåll. Även om du tar lite tid för att generera innehållet. Men om du inte behöver någon search engine optimization alls, alltså om vi bygger en webbapp, typ en adminportal eller någonting som inte behöver ha att innehållet finns i sökresultaten utan vi behöver ha appen i sökresultaten. Då går det jättebra att bygga en single page application, det vill säga en applikation som bara innehåller en index HTML-fil och så routar vi allt till den och i den så är det en JavaScript-snippet som säger hej, ändra HTML till det här som vi har genererat. Och då tycker jag det är ganska enkelt att göra det mesta client-side för du slipper deploya en server, du kan bara liksom hosta filen någonstans, i princip var som helst. Du slipper ha computation på din server, du kan ha det på användarsklienter så att du kan som distribuerar, kör edge computing så nära som möjligt, det vill säga på den maskinen som användaren använder. Men däremot så får du nackdelen av att du får ju inte de här fördelarna som traditionella webben med server-side rendering har. Lätt att optimera för tidigt är till exempel mikrooptimeringar. Vi alla har varit där förmodligen om vi programmerar för hobbyn och inte för jobbet. Att vi byter ut alla våra i++ till ++i för att det är lite snabbare. Läste vi någonstans. Visst, kanske hjälper. Jag tror inte det hjälper så mycket. För att vi skriver en JavaScript och bryr sig. Det är inte som att det är fasthalsen. Det är också lätt att låta bli abstractions i onödan. Alltså, jag har varit där i den sitsen där jag liksom har tänkt så här. Okej, Prisma är 20% långsammare än Postgres NPM-packaget. Om jag bara gör min egna Prisma, det var ingen bra idé. Alltså faktiskt, det var typ det sämsta jag gjort i min programmeringskarriär. Och jag har gjort mycket dumt i min programmeringskarriär kan jag säga det. Alltså kolla inte min gisthistorik. Tippa på user intent med resource project. Det här är lite okonventionella idéer som jag hittar på. Det finns säkert någon krock att man har också på det här. Tippa på user, du kan sätta på browsern hur prioriterat ett request är och om du kan gissa vad som är viktigt för den. Om tidigare har bara kollat på jag vet inte vilka användare följer så kanske du bara vill tippa på att nästa profil som personen kollar på är följer sektionen viktigaste kanske, jag vet inte. Det kan också vara att ge mer högupplöst innehåll till folk med bättre uppkoppling eller enhet. Det finns HTML, för er som inte vet det, har en inbyggd picture tag som automatiskt kan sätta en image till rätt upplösning beroende på skärmupplösningen. Men jag tänkte att man kanske kan ta hänsyn till uppkopplingen om man är på en 3G-uppkoppling mitt ute ingenstans, kanske du inte behöver 4K-videor. Inte vet jag. Resolution greater than. Det här är en strategi som jag har kommit på, tror jag. Det är, om vi säger, eller säkert andra har gjort det här också, men jag tänkte så här. En gång byggde jag en hemsida som hade en bild som var samma bild som skulle vara både stor på en sida och liten på en sida. Och då resizade jag så att jag hade en stor bild och en liten bild för att inte behöva ladda den stora bilden på båda sidorna. Men grejen är att om man först varit inne på den stora sidan och cashat den lokalt i browsern så vill du inte behöva göra en HTTP-request för att få den bilden. Och sen så går du in på den med den lilla bilden. Är det värt det att ladda ner samma bild fast i lägre upplösning? Nej, absolut inte. Du kan ju bara göra det mindre i CSS. Det är liksom,
då slipper du nå internet. Och det är ganska smidigt. Om vi har case study här då. Om vi säger att vi bygger en API som kopplar upp sig på en RPC, alltså typ ett långsamt API som den vill cachea så mycket som möjligt och göra så att nå det här API går fort. Hur gör vi då? Nu vill jag ha idéer från er. Så här ser waterfallet ut. Alltså det är jättelänge som vi väntar på innehållet och ganska lite det gröna i vår kod. Vad tycker ni att vi ska göra? Någon det? En spinner. Spinner, bra idé där. Vi kan cachea det, kan jag tänka. Och också det här med prefetching. Om vi kan få våra klienter att säga till hej, det här kanske jag kommer ladda ner senare. Då kan vi ju använda den här prefetching för att försöka få den att, alltså få vårt backend att ladda ner från det här långsamma backendet. Men vi kan ju också använda oss av Optimistic UI i vissa fall på fronten, men det är liksom inte riktigt in scope för om vi bara ska bygga liksom ett wrapper API, det är liksom inte våra grejer. Så jag tror inte riktigt vi kan göra så mycket optimeringar förutom alltså cachea det aggressivt i det här exemplet. Ja, det var väl allt jag hade för mig idag. Ni kan inte connecta till mig på LinkedIn för att jag är tung. Men hemsida jontes.page, positivt, jontes.page. Ja, det var allt för mig.